som då i media kallades för Mr. X. Jag tror det kallades för X-ärendet i Säpo-filen. Som vi aldrig riktigt blev på det klara med vem det var. Men vi hade ju bestämda aningar. Ja, det var en överslöjtnant. Som ni trodde att det var. Va? Ni trodde att det var han, ja. Och hur mycket, så att säga, hur... För han släpptes, ni tog in honom för förhör och konfrontation och så vidare. Men ni släppte ju honom ganska snabbt ändå. Ja, det gick inte att komma längre. Tog ni in han senare någon gång också? Vadå? Fick han vara i lugn och ro sen då? Ni tog aldrig in han igen vid senare tidpunkt? Några år senare? Ja, sen när jag slutade, vet du, då slutade jag, då var det finito för mig. Då intresserade jag mig inte längre. Och ingen annan tog över heller? Ja, fullständigt. Men höll du ögonen på han under de här åren? På den här medhjälparen, ja. Eller vännen, ja. Ja, på den tiden. Innan, ja, de få åren då han var Wennerströms högra hand.